Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna tre stycken utav de här så tunga, enorma mystery bagsen ifrån Normal. Och för er som inte vet det så har jag ju börjat lägga ut väldigt, väldigt mycket på TikTok. Och jag köpte av en slump en sån här för några veckor sedan. Och sedan har Normal-contenten varit enorm på min TikTok. Och ni har så mycket frågor igen. Och jag tänkte att idag tänkte att vi skulle öppna de här tre mystery bagsen ifrån Normal här på min YouTube-kanal. De här små lådorna görs liksom i butikerna. Jag antar med saker som de har mycket stock av och så. Och de brukar stå, alltså det är lite utsuddat här nu för att jag har haft, ni ser det bara sån här penna. Men det står alltså typ så här skönhet, barn etc. Och jag har köpt tre stycken barn, nej, tre stycken skönhet. Och de kostar 79 kronor styck. Och de då tänkte jag att jag skulle öppna tre stycken här och nu på min YouTube-kanal. Så att jag hoppas att ni är taggade. Och jag tänkte att om ni vill så kan ni göra med de här grejerna och med lite annat som jag har hemma. Jag kan också ta en tur till Normal. Så kan vi köra en sminka med sminke från Normal om ni vill. Säg bara till ner i kommentarsfältet om ni är sugna på det. Gillar ni såna här typ av mystery bags? Alltså jag gör verkligen det. Lämna en kommentar down below. Nu hoppar vi in. Den första är tyvärr redan lite öppen för att min systerdotter var här. Och hon såg de här och var direkt och löste. Men den ligger i en jättefin, den är liksom inget mer, en jättefin necessär så här. Och den ingår ju då givetvis i hela den här. Det står ingenting mer än Organza Your Essentials. Den är som en sån här typ manchestertyg typ. Jag älskar formen och storleken på den här. Jag ska bara ställa bort den andra. Storleken på den här, den här har massa grejer här i. Så jag tänker att jag öppnar den, men bara necessären. Superfin, hade jag antagligen ärligt talat betalat 79 kronor för. Jag gillar verkligen storleken på den. Nu, jag bara stoppar in min hand här. Det första som jag har fått i min är Schwarzkopf Nature Moments Indonesian Coconut och Lotus Flower Shampoo. Luktar jättegott. Det här är nog ingenting som jag skulle lägga på mitt hår om jag ska vara helt ärlig. Jag är ett ganska petig när det kommer till shampoo och balsam. Mitt hår gillar det som den gillar. Det står dock att det inte är några silikoner i och jag gillar ju, jag har inget problem med silikoner i mina i mina shampoo och balsam. För att jag använder djuprengörande produkter som tar bort silikonbeläggningar. Men jag skulle nog ändå inte använda den här. Dock luktar den fett gott alltså. Ska vi se här. Här är någonting annat. Oh! Från Bioglow så har vi fått deras Apricot och Rosemary Nourishing Cream. Det står cruelty och vegan på. Okej, jag måste ju ta bort den här för att dofta. Oj, vad gott. Jag tror att jag gör så här. Jag kommer inte peta i den. För att jag kan inte behålla allting i de här vinerna. Jag vet inte hur mycket krämer kommer vara med. Men den här luktar så gott. Apricot extract, rosemary extract, vitamin E. Jag öppnade en sån här mystery box. Eller jag har pratat om det här ganska mycket på min TikTok då. Gud vad blå jag är överallt. Är det klänningen som gör mig så här blå? Eller är det sminket? Det är lite svårt att veta. Men oavsett så och jag har pratat ganska mycket om det här. Jag har inte fått några krämer eller skrubbar och sånt i kroppen än från Normal i mina såna här lådor. Så det känns ju roligt i alla fall. Apricot luktar jättegott. Vi får se, jag får nog. Det var de två tunga sakerna tror jag, för nu blev den här ganska mycket lättare. Sen har jag fått två stycken, den kostar 14 kronor, två stycken tofsar. Jag kan inte hålla den där. Det är två stycken ganska söta, typ scrunchie-liknande tofsar. Ändå gulligt. Och jag hoppas att jag får lite smink i de här. Sen, två stycken till rosa. Som sagt, de här har kostat 14 kronor styck. Så det är väl lite sånt som de har haft mycket i liksom i butik. Jättesöta ändå. Jag använder ganska mycket tofsar, så det blir bra. Vad är jag mer här? Det är någonting mer tungt här. Redken har jag fått i min. Det här är Redken Color Extended Anti-Yellow Shampoo. Och jag är ju nu i mitt hår ganska smutsigt och uppsatt. Men jag är ju ganska ljushårig numera. Det här är anti-yellow shampoo och jag har typ inte testat något ifrån Redken. Luktar också jättegott. Men den här är ju, det syns ju här nere på locket, att den är lila, så att det här är ju verkligen ett system for grey and silver hair. Nej men för att hålla det kallt helt enkelt. Den här ska jag definitivt testa. Sen har jag, de här är jättefina. Det här är MUA, deras Blushed Liquid Cream Blush. De är faktiskt jättefina. Det här är Tutti Frutti, jag har redan den här. Superfint flytande rouge. Har vi något mer här i? Nej, det var allting i den första. Så necessär, ett blush, två stycken olika shampoo, två
två tofsar och kräm. Den får, alltså jag gillade verkligen, verkligen necessären. Och den och Redken gjorde ju allting värt det. Men den första boxen får ett bra betyg. Men jag hoppas, jag ska lägga den här. Jag hoppas att nästa box, som den här, kommer vara minst lika bra. Jag öppnar den direkt, den här hade jag inte. Oh, här ligger sakerna löst, ingen necessär. Det första är ett 14 kronors headband. Jag älskar ju headbands. Kanske inte till den här frisyren och kanske inte riktigt så här på örat. Men jag älskar headbands och jag har faktiskt köpt flera på normalt som jag tycker om. Speciellt när det blir varmt och så ute. För att göra enkla frisyrer bara för att få bak håret. Jättefin, jag gillar gult också. Jag gillar ju allt med färg. Sen är det... Vad är detta? Oh jävlar, 1 kilo. Ifrån Embelis Deep Hair Mask for... Det heter My Curls. Det här måste vara en curly girl... grej eller? Men gud, den är ju helt enorm, gud den luktar så himla gott. Den här är ju helt enorm. Jag kan ju inte jättemycket om hårgrejer mer än att jag vet vad jag absolut inte tänker använda i mitt hår. Och jag vet vad mitt hår tycker om, men jag kan inte så mycket om hårgrejer generellt. Men om det är någon som har några åsikter om de här så lämna gärna det här nedanför så att ni andra kan få reda på det. Tvätta ditt hår, applicera sedan den här hårmasken i 10 minuter. Jag skulle vilja läsa några på baksidan. Den här är ju helt jävla enorm. 1 kilo liksom. Och andra ingredienser är en alkohol. Och det är nog inte en... Det finns bra alkohol och det finns dåliga alkoholer. En del alkohol torkar ut håret och en del är som feta alkoholer. Och jag tror inte ceteratylalkohol är en bra alkohol. Jag ska dock definitivt... jag måste dufta igen, det luktar jättegott. Ja, jag måste definitivt dock kika på det. Men kul! Kul, kul, kul. Stor alltså. Sen är det tofsar, samma som jag fick i förra goodieboxen. Det finns inte så mycket mer att säga än att det är en tofs. Den har som en liten kula här. Jag undrar fortfarande var den här blåa kommer ifrån. Är det min klänning tror ni som färgade av sig? Sen är det samma... Åh, tänk om jag kommer få samma i alla tre nu. Samma shampoo som jag köpte alldeles nyss. Det luktar för gott. Alltså, är det någon som vet, kan man använda shampoo som handtvål? Alltså, kan jag fylla den här i min handtvålstillbringare? För den luktar ju fruktansvärt gott. Kan jag det, så gör jag ju det, liksom. Sen har jag... Oh, jag fick samma då. Det här måste vara samma märke, eller? Nu ska vi se här. Samma ser det ut att vara. Novex Max Keratin. Ja... Liquid keratin. Tvätta ditt hår med Novex Brazilian keratin shampoo. Låt sitta i 15 minuter. För fullständig behandling applicera deep conditioning treatment. Spännande. Jag måste titta på det här mer. Jag vet ingenting. Jag har aldrig sett de här förpackningarna inte inne på normal heller. Men de är väl där antar jag. Eftersom jag får den i min låda. Kul ändå att de kommer med tvåstegsgrejen, men jag vet ingenting om det. Det är ovanligt, jag brukar veta mycket. Åh, vilken gullig scrunchie i rött och en liten, vad heter det, diamantgrej, eller vad man ska säga, runt hela. Söt ändå! Jag hade hoppats på mer smink och en till flytande blush i samma färg till och med. Det var lite tråkigt. Det märks att de har packat dem samtidigt och det är väl förståeligt. Jag tänker att de flesta inte köper 3 stycken såna här. Och sen i botten av den här så är det ett 3-pack med scrunchies. De här kommer min systerdotter att älska. En grön, en brun och en svart. Ska vi ge oss på den sista då? Då får vi hoppas att det kanske är lite annorlunda saker i den här. Ja, vi får se. Nej! Det är precis samma. Jag hoppas att de här är bra nu. Det är alltså den här skitstora My Curl Deep Hair Masken. Gud, det här liksom. Nu har jag 2 kilo hårmask här. What am I supposed to be doing with this? Åh, jag har jobbat på jättemycket bra grejer. Och sen har jag fått lite annorlunda saker, men mycket är samma. Sen det där schampot igen, och hoppas det. Jag måste verkligen googla det, men det måste kunna gå att använda som tvål liksom. Och sen är det en For Men Brisk Beard och Face Wash Soften och Cleanser for a Fuller Beard. Min fästman har ju både skägg och tvätta sig. Så den här kan jag få den här då. Luktade gott ändå. Och återigen ett märke som jag typ aldrig har sett någon gång. Sen är det lite... Nu ska vi se här.
lite tofsar igen. Jättegullig, här är någonting annat. Elizabeth Arden, hennes body lotion i Red Door. Ska vi se. Mm. Luktar jättegott verkligen. Sen har jag en liten grön scrunchie och en med blå och svart scrunchie. Systerdottern kommer skrika av glädje. Och det sista i den är, precis som i de andra, Tutti Frutti Blushed ifrån den. Så den kommer ju definitivt att finnas. Alltså, det här var väl kul. Jag hade hoppats på att det var lite mer variation. Men det kunde jag väl också ha förstått, att det är klart att de har plockat ihop dem samtidigt. Och de har ju inte bara en sak, du vet, som de lägger i dem liksom. Den mysteryboxen som jag öppnade först, jag har faktiskt den kvar här. Det var den här storleken. Och där fick jag liksom palett och ansiktsmask och rengöring och allt möjligt. Den var så rolig. De här var inte jätteroliga. Jag hade önskat att det stod hår på de här. För att allting mer eller mindre var ju hår i dem. Men ändå roligt tycker jag. Jag tycker det är roligt att öppna mysterybox. Vad tycker ni? Vill ni ändå att jag ska göra ett fullt ansikte med smink ifrån normal eller så, så gör jag jättegärna det. Jag tycker som sagt att det är en av de roligaste videorna att göra. Jag har planerat att göra en fullt face med smink från Dollarstore. För det har jag en låda här hemma. Så om ni är sugna på det så hojtar ni till. Tack för att ni kikade på dagens video hörni. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det, för mer asrolig content, så syns vi igen snart.